Hej! Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Pack Legacy. Ja, som jag sa i förra, eller som jag hintade lite om i förra avsnittet, så ville jag i nästa, det vill säga den här delen, åka tillbaka till Granite Falls på sommaren. Så jag spelade sista veckan av våren för mig själv. Men jag spelade in det utan att kommentera det. Så de finns som... jag lägger länkarna till de två delarna i beskrivningen till den här videon. Så kan ni se vad som hände däremellan. Om ni vill. Jag tänker jag ska dra en liten snabb genomgång på vad som hände ändå. Vi kan ju trycka på play så länge dock. Det jag gjorde var att jag sålde en del av det som vi hade i vårt inventory. Som ni kan se som inte lika många grodor längre till exempel. Och vi var också ute en hel del och vad heter det? Hittade saker och tappade ordet. Grönsaker och så vidare i naturen. Lite så som vi annars brukar göra. Och jag gav också Cecilia en annan aspiration än vad hon hade förut. Jag kände att den som hon hade som kom med cottage living paketet inte riktigt matchade för den här serien. Så då gav jag henne serieromantiker istället. För att hon har ju faktiskt traitet som att hon har svårt att committa till saker. Så då tänkte jag att det passade henne att vara serieromantiker istället. Och sen genom gameplay så fick hon också squeamish egenskapen. Så, och det är ju en av de här grejerna vi ska göra. Vi ska ju dejta en sim som har den egenskapen. Så då kan vi ju kanske säga att vi kan ticka av den när det har gått lite tid såklart. Det var väl det. Ja, just det. Hon fick också sluta på sitt jobb för att hon valde att lämna in papper hon hittade. Och då tyckte jag att hon ska göra rätt för sig och ta det vidare. Och då blev effekten av det att hon fick sluta på sitt jobb. Så nu har hon också ett nytt jobb där hon är barista-karriären. Det var väl de större sakerna som hänt under det som hände när jag inspelade in. Kan jag börja med att reparera kylen. Och som ni kan se så är det sommar nu. Det är dag 1 på sommaren. Så det... Och vi ska också gå på åka till Granite Falls idag, tänker jag. Som det är söndag. Men det kommer ju dock kräva lite förberedelser
Nu ska vi se, nu ringer Jimmy här. Du och Lila hade toppen tillsammans, var härligt. Toppen, kul att du ville dela med dig. Men ja, vi ska ju då alltså åka till Grand Falls idag. Och jag tänker att den här gången ska vi besöka Dennis lilla mark som han har fått köpa för en billig summa. Vi kan säga att den kostade 1300. Så vi drar av 1300 från de 1577 simoleons som vi har just nu. Så säger vi att han köper marken för 1300 och sen, det är dit de ska åka. Det blir jättebra, tänker jag. Först dock, så eftersom det är ny årstid så behöver de uppdatera sina klädval lite. Det kommer förmodligen vara varmare än vad det har varit. Kanske inte jättemycket varmare eftersom de är ju i Oasis Springs, så jag vet inte riktigt hur varmt det kommer vara i Granite Falls. Som det fortfarande är början av sommaren, men jag tänker att vi hoppar in i Cass och ser vad vi kan hitta för något.
Ja, men sådär då. Då var vi helt enkelt klara i Creator Sim och är tillbaka i spelet igen. Som ni kan se här så är Dennis superpepp på den här lilla dagsturen. Cecilia, inte riktigt lika pepp. Verkar det som. Så ja, men först är det fortfarande en del förberedelser kvar och fixa med. Ta undan tvätt och packa och lite så. Tält har vi sedan innan. Vi har också en kylväska, så det är ju super. Bra. Där behöver vi egentligen inte fixa så mycket alls, tror jag. Så det är väl bara för oss och byta om och åka. Vattna alla blommor såklart innan vi lämnar. Okej, nu... Ja, så. Den här gången. Men då åker vi väl då till Granite Falls. Och här är ju den lilla biten mark som Dennis har köpt. Och då kostade 69 simoleons att stanna här en natt. Och jag tänker att vi kanske inte ens stannar till jo, men vi ska stanna till måndagen. Så vi går hem på måndagen. Det blir ju jättebra, tänker jag. Ja, och här är ju då tomten vi ska åka till, som Dennis köpt. Quiet Getaway. Och ja, vi åker väl dit då, helt enkelt. För att se vad vi har att förvänta oss. Och vi ska stanna en dag. Det blir ju toppen. Då var vi alltså framme. Jag tänker att vi kan ta en liten tur här och se hur marken ser ut. Kommer fram här så har vi utedasset. Sen har vi en liten damm där. Och sen så, ja, man kan ju helt enkelt gå runt här och se. Ganska överbevuxet, men en fin liten tomt helt enkelt. Där han vill bygga en liten stuga. Men i lugn takt och när tid och pengar finns att bygga. Vi börjar med och vi får kanske helt enkelt ta och ha tält här ett tag. Och det var visst varmt här så vi får väl helt enkelt byta om till... Det var visst väldigt varmt här i Granite Falls. Det är en värmebölja. Så ja, ska vi kanske börja med att hitta någonstans och sätta upp vårt lilla tält?
Just det. Den har vi i hushålls... nej! Ehm. Så. Nu kommer vi åt... det gör vi inte alls. Okej, men då får vi helt enkelt köper vi ett tält då. Jag som... eller nej, det gör vi inte alls det. Vi köper sovsäckar. Det är så lite som de behöver för helt enkelt inte ha något tält. Vi köper två sovsäckar. Det blir ju toppen. Och så låtsas vi att det inte alls... jag inte alls snurrade till det så som jag gjorde. Visst, går du med henne? Det blir ju super. Ska vi se. Dennis där, vad gör du? Du kollar på molnen. Ja, men eftersom vi är här nu och vi vet vad vi vill. Vi har vår lilla mark där. Ville den här personen någonstans? Vi kan ju komma och hälsa på honom. Kan vi göra. Det blir bra. Så kan vi kanske se om vi... Nej, det var en jordgubbsbuske. Om vi hittar några... vi kan gå och fiska kan vi göra. Cecilia, hon kan väl hitta på något på egen hand. Men vi går och fiskar där. Borta. Och så ska vi bara ha en nice, härlig dag i Granite Falls. Vi behöver inte göra så mycket, tänker jag. Det är första gången vi är här på vår egna mark. Och då kan vi väl helt enkelt ha en lite lugnare tillfälle där vi bara hänger och inte gör så mycket alls. Ja, det var så här kapsel igen. De finns det ju några stycken av. Men i alla fall med Cecilia och fiska lite. Första gången hon fiskar någon. Det är ju spännande. Om de får något. Det hoppas vi ju. Nu när vi är i Granite Falls och allt. Vi har inte varit här på väldigt länge nu. Det var ju i början av våren sist. Som vi var här. Så ja. Det blir ju spännande då att se vad... Och den här skillnaden under på sommaren så kommer vi säkert åka hit lite oftare. Det här är ju så perfekt egentligen. Fast han gillar fiske. Då behöver faktiskt inte hon heller tycka om det. Hon behöver inte tycka om det. Men vi ser lite på att de är olika. Och inte riktigt har samma fritidsintresse. Vilket då betyder att det här kommer bli Dennis lilla fristad. Kanske när han vill ha lite egen tid och komma bort från Oasis Springs. Så jag tänker att hon får faktiskt ogilla fiske. Hon behöver ju inte ha samma hobby som sin partner.
Du, gå och gör något annat då. Gå och prata med den där simmen så kan Dennis kan ta din fisk som du fick. Men han har själv inte fått något. Det är ju lite spännande ändå. Att han själv inte har fått någon fisk. Den här gången. Och det är redan sen eftermiddag. Eller ja, inte sen eftermiddag men eftermiddag. Ska vi skippa fisket då och bara gå en tur i skogen? Vi har ju... vi kan gå och titta på fåglarna. Som vi har på vår lilla tomtmark har vi liksom lite fåglar och tydligen har vi kaniner också. Det är ju spännande. Lite vild natur. Ja, hon gillar inte insekterna, nej. Men där har vi ju några, vad har vi där? Är det några myror kanske? Vi fångar upp dem. Vi ska ju samla in alla insekter, så där har vi myror. Fire ants. Ja, oj, det hade vi ganska många. Okay. Undrar vad hon säger nu. Att hon inte trivs kanske? Nej, det tror jag inte. Det är så värst i alla fall. Hade vi nog... Kan vi kanske hitta något mer? Det finns ju några buskar och så, men det känns som att de kanske inte växer upp så mycket. Så mycket precis efter de årstiderna växlar. Det är dumt. Det är väl kanske dumt att åka så här första dagen på sommaren. Oh, what happens now? Oh, okay. We might wanna leave them alone then. Nej, men ja. Nej, men okej. Nu är klockan 5. Börjar det kanske bli lite dags att fixa middag. Så kan man inte vara i samma grupp? Eller kan man inte vara i grupp när man är på semester? Jo. Ska vi se om han gör fisk. Så kan hon göra vegetarisk korv. Som de har med. De har ju också med en kylbox. Det kan vi faktiskt ställa ut här vid deras på tomten. Ja, nu blev hon lite irriterad för att han tog hennes plats. Nu. Men det här är alltså fisken som Cecilia fångade. Men flytta på dig då.
Eller kan de bara göra en åt gången? I don't know. Men nu, det kanske bara är en som kan... nej. Veggie. Ja, det är nog bara en som kan göra åt gången tydligen. Okej. Visst. Det är ju helt fine med såklart. Vart tog fisken vägen nu då? Du skämtar. Vart försvann den nu då? Ja, får du göra korv också då? Det hände något med fisken. Då får du väl göra korv då. Du har ju dock... hur kan du vara för varm när det är... när det är... när du har dina... jag vet inte. Det där så. Men äta ska de ju någon gång i alla fall, kanske. Sen middag. Men det är väl campinglivet, antar jag. Jag hoppas att det här funkar nu så att han får sin korv. Ska inte avbryta den här gången. Du kan göra dina vegetariska korvar. Där är din korv. Äter du den? Nähä. Så hon kan inte... okej. Då... Men om du sätter dig där kan hon göra korven då. Det verkar det som. Alltså de måste alltså sitta. Men vad irriterande. Nåja. Never mind. Det får väl vara så då. De fick någon slags middag i alla fall. Nu ska vi se. Han vill diskutera sina rädslor. Jaha. Du vill också gå upp en nivå i fiske. Ja, men det ska vi göra någon gång. Du vill plantera någonting. Och du, vad vill du då? Du vill få en promotion. Du vill sluta ditt jobb. Ja, men okej, fine. Du trivs inte jättebra med att vara barista. Kanske det inte riktigt din grej. Men det är helt enkelt ett tillfälligt jobb. Medan du väntar på att hitta något mer permanent. Synd att de inte kan... vad heter det? Att de inte kan bada i den här världen. Det hade ju varit så himla nice om de bara kunde så här, gå ut här och ta ett schysst kvällsstopp i sjön. Men nej, det kan man ju tyvärr inte då alltså. Klockan nu då? Klockan är 9. Ska vi se. Ska vi ha lite marshmallows kanske? Men Cecilia hon börjar bli trött. Så jag tänker att hon rör sig mot... ja men dricka först. Du kan ta vatten.
Och ja, men gå då. Gå dit först. Sen kan du ta dricka. Eller nej, förresten skippa det. Bara gå... Ja, okej, nu tog du drickan då. Det, ja, den är... Ja, du ställer den där, okej. Står den. Den är fin. Du kan ju sätta dig. Du kan också sitta ner. Och sovsäcken, hoppas att det här funkar nu. Och så kan de ju helt enkelt bara prata. Nej, du ville visst gå och sova du. Och du vill gå på toa och då kan ju du faktiskt också ta och sova. Och nu är det måndag morgon, klockan är 7:30 och det är... Det där är en ny sån... Det där var nytt för mig, jag visste inte att de fick en sån egen liten moodlet för att sova under bar himmel. Hon tyckte inte om det. För insekternas skull. Han tyckte det var super. Så jag tänker att vi packar väl... Okej, de kan inte packa med dem så då fuskar vi och gör sådär. Men kylväskan, nej den skulle du inte packa undan. Kylväskan ska ni ju ta frukost ifrån. Vi kan ta granola. Du fick fireflies också. Idag är det molnigt och inte alls lika fint väder som det var igår. För det var varmt men molnigt. Och Dennis sitter här och tänker på vad han vill göra med sin lilla bit mark här och planer på hur han ska bygga upp sin stuga. Det finns ju, han har massa idéer på vad han vill göra och inte göra. Så här finns ju massor med planer helt enkelt. Cecilia tycker det är mer spännande med kaninerna som håller till här omkring. Men jag tänker väl att det här avsnittet skulle handla om deras lilla tripp. Så tänker att vi avslutar väl. Undrar när deras lilla vacation slutar. De hade 4 timmar kvar. Man ser när hur länge. Kan inte se hur länge de har. Alltså till vilket klockslag. Tror jag inte. Det är lite synd. Men jag tänker att vi får se. Vi kommer väl upp någon sån här pop-up sen snart. Gå och fiska så länge så kan Cecilia ta frukost. Och hon bondade med djuren. Vad gullig. Granola fick hon i alla fall. Men nu har det ju kommit plantor som vi ska... Det där är lite dumt att det står vad det är när man håller kvar muspekaren över. Men ja, det får vi kanske ta på nästa trip då som kanske blir lite längre. Det här var ju bara en kort trip. Så
Undrar om den slutar vid 12 då. Och vi har 4 timmar vid 8. Ja, kanske. Det är ju toppen att det är så nära till fiskestället från där vi har marken. Men då kan du väl ta och plocka den där blomman då, eller de växterna som du inte känner igen. Försöka hinna med det i alla fall. Jag står där borta också. Kan man identifiera dem? Ja, okej. Han vet inte vad det är och vi fick upp hövelsen som vi också ska faktiskt få max på. Och där var vår lilla semestertripp till Granite Falls över för den här gången. Så jag tänker att helt enkelt att vi avslutar avsnittet här. För den här gången. Och hoppas att jag känner att tycker att det är kul att vi har kommit lite längre nu. Nu har vi kommit in på sommar och kommer ha lite mer så här semesterfokuserade avsnitt kanske. Får väl helt enkelt se vad som händer längre fram. Vi har ju 4 veckor av sommar och spela igenom nu. Så förhoppningsvis kanske vi kommer få lite... Ja, vi måste ju fortfarande få ihop pengar så att vi kan bygga upp bygga upp en liten stuga här på marken vi har köpt. Så det blir ju tillbaka till att få in lite pengar i kommande avsnitt kanske innan vi kan åka iväg igen. Men då kanske vi åker själva över en helg. Eller kanske lite längre helg på 4 dagar kanske. Så vi kan få lite gjort. Jag vet inte. Det är bara att läsa planer än så länge. Men kul att det är sommar nu i alla fall. Och att det verkar som att Granite Falls lever upp lite mer på sommaren. Med växter och så, tänker jag. Eftersom vi ska få alla de här oidentifierade växterna så tänker jag att vi får väl helt enkelt se om vi kan hitta några i alla fall. Det får helt enkelt bli kommande avsnitts stories. Jag vill säga tack så jättemycket för att du har kollat på det här avsnittet. Och jag hoppas att vi ses i ett annat. Och så önskar jag en fortsatt trevlig dag. Och så får ni ha det så himla bra tills nästa gång. Hej då!